bättre, då var det dags igen. Datum? Fräsch. Så nu är det fyra goa som ligger här och sprattlar och vibrerar. Har du så bra på jobbet? Signum. Oj, oj, oj! Yeah! 386! Yeah! Du ser vad dåligt det sitter. Det sitter rätt bra ändå. Ja, det är en tro. Gurkar är det här då. Gurkar? Vi hörs när det blir fisk då, som i vanlig ordning. Nej. Den är skitfet! Den är skitskyst! Kolla på boppen! Oj, oj, oj! Han är i sin gasblasa och jag är i min. Det är tamme fan! Nummer ett. Jävla grym, jag tar allt från stora, allt från små. Fan, nu fradgar jag också igen. Fan, vad var jag ut? Vill du ha en sån? Nu är det dags för korkbildning. Yeah! Ematis. Yeah! Oj, oj, oj. Som vanligt. Nej, nej. Nej, jag tänker inte. Jo. Nej, jo. Nej. Och det är en matis. Han luktar något annat. Öppna köften. Öppna köften. En matis. Han tappar mycket fisk i år. Det är svårt. 7, 5. Nej, han har 8. Nej, det såg alls. Jag är så jävla glad. Tillbaka! Ja! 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 Du snackar med mannen. Time out! Nu är det dags igen. Hårdare! Hårdare! Är man liten får man fiska 2 timmar. Är man stor får man fiska många timmar. Jävla geting! Oj, lite inälver. Har du fått fisk? Ja, jag med. Nu är det... Du behöver inte knäcka. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Ja. Oj, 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 oj! Du leder bebistävlingen. Yeah! Bra, det är pers. Gratulerar! Egentligen kan han inte... Han kan egentligen inte fiska med... Vad fan ska jag säga för någonting? Jag har slagit till igen! Jätteklokt! Härligt! Ska du ha gädda? Ska jag ha gädda? Ja då. Vilken färg! Idag. Men som sagt, jag har varit ödmjuk idag. Jag har varit snäll. Så. Broms, jävel! Han också! Titta in i kameran då! Det här blir då katastrof. Det här är bästa grillningen i år. Vi är lite förkylda, men fiska det ska vi fan med.